Jag måste berätta att när jag gick in i trappan förra fredagen så var det någon som gick bakom mig. Så jag vände mig om och då såg jag att det var Sverker Olsson. En gammal skolkamrat som jag inte har sett på många år. Så jag sa, hej Sverker. Det var länge sedan. Hur är det med dig? Han svarade inte. Han gick bara förbi och utan att säga någonting. Men jag förstod sedan varför. Jag sårade honom djupt en gång. Och det har inte han glömt. Nej men, hej Sverker. Det var länge sedan.